Ja, idag är vi fredagen den 16/12 2022. Situationen i Sverige är ohållbar. Hårdare tyglar är det som gäller. Det är min rubrik idag. Indraget uppehållstillstånd vid semester till landet man flytt ifrån. Och det här är av Carl Björkman från Nya Tider. Inrikes. Det har länge förekommit omfattande fusk och missbruk av uppehållstillstånd i Sverige. Det är till exempel vanligt förekommande att flyktingar som påstår att de blivit dödade eller förföljda i hemlandet åker på semester till det land de flytt ifrån så fort de fått uppehållstillstånd. Men den nya regeringen vill nu att Migrationsverket gör något åt fusket. Det var vid pressträffen under torsdagsförmiddagen som Migrationsverkets minister Migrationsverksminister Maria Malmer Stengard, Moderaterna, och Sverigedemokraternas vice partiledare Henrik Winge kom med ett svenska mätt ovanliga beskedet att det är dags med översyn av Migrationsverkets slapphänta handling av uppehållstillstånd. Stenegard lyfte bland annat det omfattande problemet att det i dagsläget inte finns någon rutin för att åtgärda att uppehållstillstånd som gjort på felaktiga grunder kan korrigeras. Nej, de har ingen vilja till det. Det här är uppenbarligen inte bara ett prioriterat område för Migrationsverket. Migrationsverket ska enligt uppdraget vidtaga åtgärder för att stärka arbetet med att återkalla uppehålls- och arbetstillstånd. Bland annat ska Migrationsverket utveckla handlingsprocesser och skapa en tydlig ansvarsfördelning för arbetet med att återkalla uppehållstillstånd och arbetstillstånd. Ja, det är viktigt. Det är viktigt för systemet legitimitet att missbruk försvåras och att uppehålls- och arbetstillstånd återkallas när det finns grund för det. Regeringen har därför gett Migrationsverket i uppdrag att nu vidtaga åtgärder som ryms inom ramen för den befintliga regelverket, säger Maria Malm Stenegard. Åker på semester till hemlandet man flytt ifrån. En rapport från Migrationsverkets intervention som kom 2021 visar att det finns starka indikationer på att omfattande missbruk av uppehållstillstånd, bland annat för studier inom högre utbildning, enligt Henrik Winge. Det är viktigt att uppehålls- och arbetstillstånd återkallas när det finns grund för det. Migrationsverket ska bland annat utveckla sina handläggningsprocesser och skapa en tydlig ansvarsfördelning för återkallelsearbetet. Automatiska system kan vara en möjlighet för att snabbare identifiera ärendet där det finns indikationer på felaktigheter, sade Winge. Det handlar inte om att man ska känna sig osäker, ja, såvida att man inte vet
med sig att man fuskar eller ljugit i sin asylansökan. Det är viktigt att myndigheten följer upp det här för att kunna upprätthålla den reglerade invandringen. Och det är riktigt. TV4 lyfter under pressträffen fram att det innan valet diskuterades huruvida man ska kunna dra tillbaka uppehållstillstånd för folk som åker tillbaka till sitt hemland på semester. Det är något som kan bli aktuellt i detta ärende att ta med i den indikation, svarade Malmer Stengard. Om man åker tillbaka inom kort tid efter att man beviljat ett uppehållstillstånd från det hemland man lämnat, men sedan ändå åker tillbaka till det land som turist. Indikationer indikerar det att man inte behöver skydd som man uppgav i ansökan, sade Malmsten under pressträffen. Migrationsverkets arbetsmetodik ska ändras från grunden. Ja, det är på tiden. Migrationsmyndigheten ska enligt det nya uppdraget även utveckla arbetet med att återkalla uppehållstillstånd för studier inom högre utbildning när det finns indikationer på att sådana uppehållstillstånd missbrukas. Myndigheten ska även i övrigt vidta lämpliga åtgärder för att stärka arbetet med återkallandet av tillstånd. Uppdraget bygger på en överenskommelse mellan Sverigedemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna. Enligt uppdraget ska Migrationsverket också analysera om automatiserade system och andra handläggningsstöd kan användas i större utsträckning, vilket kan komma att fungera som en motpol mot individuell handläggare som använder sig av sina yrkesroll som ett led i en massinvandringsvänlig aktivism. Massinvandringsvänlig aktivism, då det kommer att finnas kontrollmöjligheter. Så ska det vara. Uppdraget omfattar alla typer av uppehållstillstånd och oavsett på vilka grunder som dessa har beviljats och ska genomföras utan att handläggningstiderna för tillstånd påverkas negativt. Det kommer att med andra ord inte finnas undantag för kontroller mot till exempel det som fått permanent uppehållstillstånd som kallas för PUT, PUT. Uppdraget omfattar även ärenden där återkallelse av flyktingstatusförklaring eller alternativ skyddsstatusförklaring kan bli aktuellt. Idag inleds arbetet med ett första viktiga steg i riktning mot en ansvarsfull och migrationspolitik, sade Henrik Winge, vice partiledare. Ja, det var ju på tiden att det blir lite förändringar här i landet. Och det är ju, jag hoppas verkligen att det blir genomfört detta. För det här förslappade samhället som har varit i, och den här inom Migrationsverket.
Det får man leta efter. Det finns nog inget land i världen som är så förslappat som när det gäller migration som i Sverige. Jag vet inte något annat land som är så förslappat som det här. Och så till en helt annan grej. SD stoppade politiskt korrekta Lucia-tåg. Inrikes. Och det här också från Carl Björkman, en väldigt bra skribent på Nya Tider. Inrikes. När Borlänges folkhögskola försökte genomföra ett Lucia-tåg för regionfullmäktige där man bröt mot traditionen om att ha en kvinnlig Lucia för att istället låta en icke-binär hen axla rollen blev det stopp. Regionfullmäktiges ordförande Mattias Eriksson Falk, SD, valde att stoppa det politiska korrekta spektaklet. Ja, det var ju bra. Det var på tiden, för att vi ska inte ha sånt spektakel här i Sverige. Det är bara trams. Det finns inte i andra länder. Och det finns med. Det var väldigt bra utav Mattias Eriksson. Tack. En eloge till dig. Och det finns mer att läsa om det här spektaklet i Nya Tider. Så att det är bra att ta tag i även i sådana saker som är viktigt. Med detta sagt så vill jag tacka för att ni tittar och har tålamod. Men ha en trevlig helg, trevlig fredag och ni vet vad som gäller. Kör försiktigt, titta er för noga, ha inte så bråttom. Titta er för noga när ni går över övergångsställen. Det är lättare att gå promenera i skogen. Men det var ett skämt. Titta er för ordentligt, både till höger och vänster. Spring inte över övergångsställen, för jag har sett hemska saker som har hänt vid övergångsställen. Så det är därför jag säger detta. Var rädd om er där ute i trafiken. Eller var ni än befinner er, givetvis. Och ha inte så bråttom om ni ska åka någonstans nu till helgen. Ta det lugnt istället. Ni kommer fram, då kommer ni fram säkert. Det lovar jag. Med det sagt, trevlig helg. Och tänk på vad jag sagt. Tack för att ni tittar. Prenumerera, det är gratis och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Och om ni vill swisha något så går swishen min oavbrutet till de som har det besvärligt här i Göteborg. Det kan jag skriva under på. Det finns ett swishnummer på när jag lägger upp det här. Ha det bra. Hej då.